Ja, tack, och vad trevligt att vara här och prata om digitalisering i skolan och vad staten har att erbjuda. Och som alla som följer debatten vet, så är det här ett område som är ganska omdiskuterat bland lärare, bland föräldrar, bland elever och också i den politiska världen. Om jag ska börja med att säga några ord om hur jag själv tänker kring digitalisering av skolan, så tänker jag på ett ganska enkelt sätt. I min värld så är skolan till för att förbereda eleverna för ett långt liv. Ett långt liv när de ska kunna försörja sig på en arbetsmarknad, när de ska kunna läsa vidare, kanske byta yrkesbana, kanske forska, kanske plugga utomlands. Men också ett långt liv när de ska vara aktiva medborgare, aktiva medmänniskor. Och oavsett vilka av kraven vi ställer på skolan och vad man ska lära sig i skolan för att kunna klara de här sakerna, så är digitaliseringen en självklar del. Utan att klara digitala verktyg så är det svårt att få jobb i Sverige idag. Titta på gymnasieskolans yrkesprogram och se på de förändringar som har gjorts av det som är ämnesinnehållet i de yrkesprogrammen. Så ser ni att för de utbildningar som leder till exempel ett jobb som bilreparatör, fordonsmekaniker, så ingår på ett fullkomligt självklart sätt digital kompetens. Det fattar varenda människa som har öppnat en motorhuv och letat efter var man ska sätta skiftnyckeln någonstans på sin bil. Den som läser till hotellreceptionist, ja, där ingår på ett fullkomligt självklart sätt digital kompetens. Titta bara på de bokningssystem som förekommer på marknaden. Ja, det är en självklarhet att lära sig att hantera de sakerna när man ska börja jobba. För att plugga vidare är ju samma sak. Jag behöver knappast förklara varför. Men kanske viktigast av allt för mig i förmågorna att hantera olika former av digitala verktyg och förstå betydelsen av de digitala verktygen och betydelsen av de digitala system som finns, så räcker det bara med att tänka på hur dagens opinionsbildning ser ut. Att ta del av det som skrivs om hur olika påverkanskampanjer faktiskt går rakt in i allmänna val i olika länder. Att se hur världsledare kommunicerar via olika former av digitala plattformar och digitala verktyg. Men också inse hur viktigt det är att kunna verkligen skilja sant från falskt. Att kunna skilja ett påstående som är baserat på fakta och evidens från ett påstående som är baserat på rykten eller manipulation blir ju bara viktigare och viktigare för att kunna vara med och ta ansvar för den värld vi lever i. Och i mina mörka stunder, eller ljusa stunder, så tänker jag att det här är den svenska skolan faktiskt ganska bra på. Det är ju förstås i mina ljusa stunder jag tänker det. Men i mina mörka stunder så tänker jag att om dagens 11-åringar har gått igenom kolla källan och lärt sig via skolbibliotek och skickliga och lärare hur viktigt det är att ha ett källkritiskt förhållningssätt till det man läser på nätet, så blir jag ju lite svartsynt när jag tänker på hur mycket deras föräldrar kan samma sak. Och min teori är att dagens 11-åringar är bättre på det här än vad deras pappor är. En annan sak som har diskuterats mycket i den svenska skolan, det har också att göra med vad man ska lära sig för att kunna klara sig i livet. Och den diskussionen utmynnade i att vi för ett år sedan, ett drygt år sedan, när vi lanserade vår stora IT-strategi för skolan, så gick vi ut och bestämde också att vi skulle ha programmering som en del av kursplanen. Det här är en sak som får en att fundera lite. Går man in på Skolverkets hemsida så ser man att det finns massor med material att ta del av. Det finns mycket material för den som vill sätta sig in i vad det här innebär. Men jag har den djupaste respekt för att dagens matematiklärare är rätt så pressade och har ett fullt schema och en full kursplan. Och alla som har följt debatten om antiken i Skolverkets kommande förslag om kursplaner har ju verkligen fått lära sig att våra kursplaner är rätt så fullmatade och det är ont om timmar i skolan. Hur ska man då hinna med programmering och hur ska man klara det? Och framförallt, hur vettigt är det att alla elever ska lära sig programmera? Ja, för min del så tänker jag på den saken på ungefär samma sätt som jag tänker på andra viktiga saker i vårt samhälle.
för oss alla så är det en total självklarhet att vi lär oss om elektricitet i fysiken i skolan. Ingen tänker sig att detta ska leda till att alla ska bli elektriker eller dra ledningar. Utan syftet är ju att alla elever ska förstå och veta som en del av vår allmänbildning att vilken betydelse elektricitet har i vårt samhälle, men också grundläggande saker som är bra att känna till. Likström, växelström, några fysikaliska lagar, sånt som är bra att veta om man ska klara sig här i livet. Och lite på samma sätt ser jag på programmering. Jag ser inte det primärt som en inkörsport till att alla ska bli programmerare, utan snarare som en inkörsport till att alla ska förstå vad programmering åtminstone på ett grundläggande sätt kan innebära och betyda. Och för att möjliggöra förstås för att också unga barn och unga får upp ögonen för möjliga yrkesvägar. Det är ju nämligen så att vi är ett land som är beroende av att vi har ett stort antal företag med en mycket hög teknisk kompetens. Och ett av våra stora kompetensförsörjningsproblem i Sverige är ju bristen på digitalt kunniga personer. Oavsett om vi talar om systemkunskaper eller om vi talar om ren programmering. Så för vårt land är det viktigt att det finns en grundläggande förståelse och en grundläggande kunskap om att det här är viktiga ämnesområden som man bör kunna som samhällsmedborgare, men som också är bra att kunna som en allmänbildning och som leder till yrken som är efterfrågade på vår arbetsmarknad. Vi är också ett land som har en... Jag har ju aldrig varit med om att jobba på en arbetsplats där man inte har klagat på IT och IT-infrastruktur. Men ändå, jämfört med andra länder så är vi ett land med en väl utbyggd IT-infrastruktur och med arbetsplatser som har väl utbyggda IT-infrastrukturer. Även om det inte känns så varje tisdag, det gör det nog inte för er heller. Men det här djupet och den här bredden innebär ju att vi har ett behov av att i våra utbildningssystem både utbilda allmänbildade kunniga människor men också specialister på olika områden. Och då är ett inslag av digital kompetens i våra utbildningar helt nödvändigt utifrån båda de här förutsättningarna. En annan diskussion som pågår väldigt mycket ute i våra skolor, det är den diskussion som handlar om det som jag nämnde nu. Hur ser IT-infrastrukturen ut? Vad finns det för federationslösningar och liknande? Och där är, jag vet inte hur många lärare ni känner, men de lärare jag känner brukar ägna en ganska stor del av de samtal som vi har till att helt enkelt skumma av vrede över de IT-lösningar som finns ute i skolorna. Det här är ett område som faktiskt är viktigt att uppmärksamma och där det finns förslag framskrivna i den handlingsplan som regeringen fick från SKL som ett resultat av den IT-strategi som vi la fram för dryga året sedan. Och det är ett arbete som jag ser fram emot att gå vidare med. Jag tycker att det är en viktig fråga. Den hänger ihop också med viktiga delar av det vi jobbar med i vårt skolsystem som jag ska komma fram till lite senare. Ett tredje sätt att se på digitala lösningar i skolan, det är att fundera över på vilket sätt digitala lösningar kan leda till att förbättra undervisningen. Och här skulle jag vilja sätta både plus och minus på de argumenten. Här finns jättestora plus. Tänk bara på elever som har behov av extra anpassningar och stöd. Vilka fantastiska möjligheter som öppnar sig med smarta digitala lösningar. Tänk bara på vilka möjligheter vi får med digitala nationella prov. Tänk på vilka möjligheter vi får av olika former av adaptiva prov som kan anpassa sig efter elevernas kunskaper och hur snabbt eleverna går framåt. En elev som till exempel är uttråkad på lektionerna för att det går lite för långsamt i undervisningen för hens förmåga kan ju få mycket roligare och mer spännande och stimulerande uppgifter tack vare digitala lösningar utan att det kostar så särskilt mycket i lärartid om det är väl ordnat. Tänk vilken hjälp vi kan få med olika former av administrativa system i den mån som de funkar. Tänk vilka möjligheter fjärrundervisning öppnar i en tid av lärarbrist och i en tid där vi faktiskt jämfört med många andra länder bor i ett glest land där vi bor långt ifrån varandra. När jag var uppe i Lapplands gymnasium
och besökte skolan i Jokkmokk och träffade den fantastiska försteläraren Jonas som jobbade som försteläraren i fjärrundervisning. Ja, då fick jag följa riktigt, riktigt fina lektioner där de, jag tror de var 6 elever i hela det här jättestora geografiska området som läste spanska. Faktiskt hade chansen att läsa spanska med en behörig spansklärare. Den möjligheten hade ju inte varit möjlig för de 2 elever som satt i Gällivare, de 4 som satt i Kiruna och de 2 som satt i Jokkmokk, om inte den här möjligheten hade funnits. Och jag kan lova er att första läraren Jonas, han hade järnkoll på hur mycket eleverna följde med. Han såg nämligen deras ansikten genom att titta på sin skärm och såg ännu tydligare än om han hade varit i samma klassrum om de hängde med eller om de kikade på något annat och om de tappade koncentrationen. Men IT-lösningar kan också ställa till det i våra klassrum. Jag besöker många lektioner, minst en dag i veckan när jag är ute och besöker lektioner. Och ni anar inte hur ofta jag ser när jag står längst bak i klassrummet, saker som läraren där längst fram. Hur skicklig och hur engagerad och hur på den läraren än är, så ser jag vad eleverna håller på sina skärmar. Jag vet också att, och jag kan då avslöja för er att det inte alltid är det som är relevant för undervisningen. Jag kan också avslöja för er att när man tittar på Skolverkets stora utvärdering av IT-användningen i skolan så uppger 2/3 av högstadielärarna att de varje dag får lektionerna störda av smsande och chattande och spelande. Jag vet inte hur det är med er, men åtminstone jag har inte förmågan att vara fullständigt koncentrerad om jag har min lilla mobil i närheten. Det spelar ingen roll om den är på tyst. Mina blickar söker sig till den och mina tankar söker sig till den i alla fall. Och det distraktionsmomentet måste man ta på stort allvar. Och jag är väldigt trött på den diskussionen som går ut på att vi delar in oss i 2 läger. Ett läger som bara ser fördelar och ett läger som bara ser nackdelar. När verkligheten är så mycket mer mångfacetterad. Det här är faktiskt förresten skälet till att regeringen håller på att jobba fram ett förslag om förbud mot mobiltelefoner i klassrummet. Ett förbud som läraren ska kunna ge undantag för om läraren tycker att det är vettigt. Till exempel om en elev har diabetes och behöver en app, eller om läraren vill att eleverna ska kunna fota det som sker på tavlan eller något liknande. Eller om läraren bedömer att det är vettigt. Läraren ska bestämma det. Men lärarens tid ska ägnas åt undervisning och inte till att tjata och argumentera för varför man ska lägga undan mobilerna. Nationella prov är en jättestor verksamhet i våra svenska skolor. Och våra nationella prov, de ges med papper och penna i väldigt stor utsträckning. Det här är vi på väg att ändra på nu och frågan är varför. Ja, ett viktigt skäl till varför det är att eleverna idag, de arbetar mycket med datorer. De är ofta mer vana vid att skriva på dator. Det är förresten jag också, jämfört med att sitta och skriva uppgifter med papper och penna. De är vana vid att kunna flytta stycken på ett enkelt sätt när de ska presentera det de kan. Och att skriva nationella prov digitalt, det kan medföra att eleverna får en bättre möjlighet att visa hur mycket de kan helt enkelt. Det kan också rätt hanterat stärka säkerheten. Vi har ju sett väldigt mycket läckor av nationella prov under senare år. Och de läckorna, de har nästan alltid gått ut på att när Skolverket skickar ut jättestora buntar med buntband runt omkring till skolorna med Postnord, så är det någon som har öppnat de här buntarna och låtit något prov synas. Och sen räcker det bara att ta en liten, liten bild med sin mobil och så är det ute på nätet på nolltid. Och allt det här leder ju till att vi får en risk för att de nationella proven tappar i trovärdighet. Det är också så att de nationella proven tar väldigt mycket tid i fråga om kopiering och liknande som man kan underlätta med digitalt givna prov. Men sen är det ju också så att de digitala nationella proven ställer väldigt höga krav på inte bara lärarna och skolorna. Om jag är orolig över att ett prov kan spridas genom att någon tar en bild, ja, då kan man ju bara föreställa sig vilka spridningsmöjligheter det finns om hela provet kommer ut digitalt. Och jag som har mycket kontakt med kollegor runt om i Europa vet att i andra länder så är det ganska vanligt
att hela proven sprids, att hela prov, att systemen hackas på olika sätt och proven kommer ut. Det ska man ha med sig i åtanke. Det finns nog inget prov som är så säkert så att det aldrig någonsin blir spritt. Och ni har ju också alla sett hur man har kunnat fuska med högskoleproven med de mest otroligt avancerade mekanismer. Men de så riktigt stora utmaningarna med digitala prov, de ligger nog på en annan bog. De ligger framför allt på bogen infrastruktur. De digitala nationella proven förutsätter ju faktiskt att alla elever skriver dem samtidigt. Och att alla elever gör det i en miljö där nätet inte går ner, där uppkopplingen är helt säker och där det helt enkelt inte strular med tekniken. Och återigen, som jag började med att säga, jag vet inte hur många av er som jobbar på arbetsplatser där tekniken aldrig strular och nätet aldrig går ner. Men åtminstone jag har aldrig haft den förmånen. Det brukar alltid vara så. Och det där är ju någonting som förstås ger lite fjärilar i magen. Det här är också ett av skälen till att Skolverket har fått i uppdrag att föreskriva lite tydligare vad som ska gälla för olika former av teknisk infrastruktur. Och kom ihåg, den måste funka hela tiden. Ni vet säkert och har säkert hört det att en hälften av rektorerna säger i en enkätundersökning att man har problem med att nätet går ner och med nätfunktionen. Och jag tror det är var fjärde lärare som tycker att deras IT-system strular väldigt, väldigt ofta. Hej Peja, hej, jag skulle inte att du var här. Så det här, det är ett stort arbete. Det är ett arbete som jag har väldigt stor respekt för, att det måste funka rätt. Det får inte gå fel. Och från min sida så följer jag det här arbetet väldigt, väldigt noga. Jag har ju, eftersom jag själv har varit chef för Skolverket, en viss erfarenhet av hur det kan gå när saker och ting inte funkar som det ska, både med IT-system och med annat. Och jag har den största respekten för att skolan är ett stort och komplicerat system. Artificiell intelligens, är det någonting som kan rädda undervisningen i våra skolor? Och jag tror att det finns en hel del som kan åstadkommas med artificiell intelligens. Men jag vill också passa på att höja ett varningens finger. Jag läste för några veckor sedan en rasande intressant uppsats från några forskare i Göteborg. Nu är jag så slarvig så jag har inte med mig titeln på den uppsatsen, men den var ruggigt intressant. Är det någon här som vet vad jag pratar om som har läst den? Det var en uppsats som handlade om när de skrev ett fiktivt fall där ett läromedel som användes i en av våra stora friskolekoncerner var ett läromedel som var just byggt på artificiell intelligens och upplagt med ett adaptivt arbetssätt. Och det adaptiva arbetssättet, det innebar att systemet helt enkelt höll koll på inte bara vad eleverna svarade utan också hur de svarade på olika frågor. Det låter väl inte så farligt, tänker ni. Men om man då jämför det med de stora möjligheter som finns att också ställa adaptiva frågor. Att ställa frågor som anpassas efter det sätt som eleverna svarar på. Och också kopplar ihop det med att i våra kursplaner och läroplaner så finns maxor med faktakunskaper som finns inskrivna att man ska jobba med. Men det finns också en hel del värderingsfrågor. Och rätt mycket av vår undervisning bygger upp på att man till exempel resonerar kring ett etiskt dilemma eller diskuterar hur ett problem bör lösas. Och då kommer det som är skolans värdegrund in. Det kommer in åsikter, det kommer in olika former av värderingar. Och tänk er själva ett läromedel som på ett interaktivt och spännande och roligt sätt får ungdomarna att svara på frågor som kommer rätt nära det som är ens personliga integritet. Det är ju vi vana vid att hantera med papper och penna. Lärarna är kunniga i det och vet hur man ska hantera att eleverna lite öppnar sig. Och undervisningen blir inte bra om man inte har diskussioner som också utgår ifrån värderingar. Men föreställ er att allt det här samlas i ett stort datamaterial. Och föreställ er att det ägs av ett intresse, ett företag som kanske finns i ett land där myndigheterna har rätt att gå in och ta del av all den stora datamängd som samlas i den här typen av system. Och föreställ er om det blir en stor del av svenska elever som svarar på den här typen av frågor och använder den här typen av läromedel utan den minsta tanke på att det man svarar faktiskt kan användas till att kartlägga hela generationer i Sverige.
Jag var med om en liknande sak när jag var på Skolverket som var mycket, mycket enklare att hantera. Vi gjorde ett jättebra nationellt prov. Och det nationella provet hade en superbra uppgift som var perfekt för elever som gick i mellanstadiet. De skulle nämligen lösa en liten deckaruppgift. Och i det hela ingick att man skulle ta sin tumavtryck och sätta och göra en liten analys av. Det provkonstruktörerna och vi på Skolverket inte hade tänkt på i förväg, det var att på det här sättet så fick vi ju på papper alla 12-åringars tumavtryck i ett arkiv på Skolverket. Det här löste vi genom att vi gjorde en specialändring så att vi kunde gallra de här tumavtrycken innan de blev offentliga. För vi har ju en viss provsekretess som ligger. Men föreställ er vilket ramaskri det var. Vad förbannade föräldrarna blev när deras barns tumavtryck låg i ett arkiv någonstans. Och så översätter ni det till tanken på att alla elever sitter och svarar adaptivt på ett sätt som kommer att komma in i olika former av antingen register eller i kommersiella företags databaser. Kommersiella företag som kanske ägs av regimer eller regeringar som vill komma åt de här uppgifterna. Det är en sån här medskick som jag vill att ni ska fundera över när vi tänker på inte bara möjligheten utan också riskerna. Sen kan jag inte låta bli att jag ser att tiden börjar rinna ut för mitt anförande innan ni ska börja ställa frågor till mig. Men jag kan inte låta bli att tänka på en fantastisk lektion jag var med utanför Göteborg. Där eleverna satt och jobbade just med ett adaptivt läromedel som Göteborgs universitet höll på att ta fram. Då upptäckte ju forskarna det här fantastiska. En elev som lurade systemet. Hela det här systemet var ju uppbyggt efter att eleverna skulle svara så bra de kunde. Och ju tuffare och hårdare frågor de fick och ju bättre de svarade, ja då skulle de få ännu hårdare och ännu tuffare frågor. Och det här är ju kanon för de elever som annars tycker det är lite långtråkigt. Vad tror ni forskarna hittade på den här lektionen? Jo, en uttråkad kille längst bak som tyckte att det här med matte var ganska tråkigt. Han var duktig och han klarade alla frågorna. Men han hade kommit på ett sätt att lura systemet. Han svarade så medvetet fel han bara kunde. För på det viset fick han ju lättare och lättare frågor och slapp anstränga sig. Människan brukar vinna. Ja, kära vänner, det här var några strödda tankar kring digitalisering i skolan utifrån ett statligt perspektiv. Och jag vill avsluta det här med att vi riktar ett varmt tack till Internetstiftelsen för det fantastiska jobb som stiftelsen gör. Med att hjälpa till och ta fram bra stöd och bra undervisningsmaterial, men också med sitt arbete med olika federativa lösningar. Och inte minst med sitt arbete som förebilder för att visa ungdomar och också vuxna i Sverige hur viktigt det är att vi sköter infrastrukturen och att vi ser till att vi håller kompetensen uppe när det gäller de här viktiga frågorna. Tack för att ni har lyssnat. Stort tack, Anna. Vi har en liten stund till frågor. Så är det några frågor så passa på att ta dem nu. Det har vi på direkten. Du pratar ju positiva ordalag om handlingsplanen. Kan du konkretisera lite grann hur ni tänker få den att hända också? Jag kommer upprepa frågan eftersom vi är livesänder. Så att, en fråga här om hur du kommer konkretisera handlingsplanerna. Men vi fick ju du tänker på det som vi fick ifrån Sveriges kommuner och landsting. Ja, vi fick in ett underlag ifrån Sveriges kommuner och landsting som innehöll en hel del förslag. Och där jobbar vi vidare med dem. Det första och det mest prioriterade vi jobbar med, det som vi liksom har tagit, ibland så tar man det som är bråttom före det som är riktigt viktigt. Det är ju att Skolverket och skolorna ska få bra förutsättningar att klara de digitaliserade nationella proven. Där har vi ett riktigt jobb att göra ute i Skolsverige. Och ett av skälen till det är att vi ligger efter. När jag jämför mig med andra europeiska och också nordamerikanska länder så ser jag att vi digitaliserar våra nationella prov senare än alla andra. Så lite känns det som att vi har en skuld att betala av, att väldigt lite hände under många år och vi måste agera snabbt nu för att få de här nationella proven på banan. Men ditt svar på frågan vad som händer med handlingsplanen, det är ett väldigt byråkratiskt svar som är beredning pågår i regeringskansliet. Vi jobbar på med de här frågorna och jag är ju medveten om att det fanns de som hade förväntat sig att vi skulle ha kommit med fler besked redan i den budgetproposition som kom alldeles nyss.
Det gjorde vi inte, utan vi fortsätter att jobba vidare. Och det får bara tolkas efter ordalydelsen, liksom, att vi tar rätt sak i taget. Gud, vilket dåligt svar. Nej då, vi har fler frågor. Jag läste här ändå att Skolverket håller på att utreda frågan om extern rättning för de nationella proven. Och att ni också, eller kanske regeringen, tyckte att så många frågor som möjligt borde rättas automatiskt. Mm. Men om den utredningen börjar nu, då kan väl inte det vara klart 2022? En fråga om extern rättning här. Mm. Ja, det gäller att hålla lite isär här. Vi talar ibland om central rättning och ibland om extern rättning. Extern rättning, det är att det mina elever skriver rättas av en annan lärare. Och med den skolmarknad vi har, där skolorna konkurrerar om elever ibland med att sätta generösa betyg, så har vi bedömt att det är klokt också att man har en form av en extern rättning där det är en annan skola som kommer in och hjälper till att rätta proven. Det här var en sak som regeringen gick till riksdagen med redan för drygt ett år sedan och som riksdagen har beslutat om. Så att här följer Skolverket bara det som regering och riksdag redan har beslutat om. Och det vi beslutade om då, det var extern rättning, alltså att någon annan än den undervisande läraren ska rätta proven, gärna någon från en annan skolenhet. Vi beslutade om att eleverna ska skriva de nationella proven anonymt. Det hade de inte gjort hittills. Och vi beslutade också att resultaten på de nationella proven särskilt skulle beaktas vid betygssättning. Och allt det här var ett sätt att skapa lite mer ordning och reda kring nationella prov. Fler frågor? Yes? Ja, jag tänker just på det här med mobilförbud. Är det verkligen rätt sätt? Att jag förstår också att lärarens tid ska gå till att undervisa och sånt där. Men är inte just förhållningssättet kring digital teknik och mobil just det vi borde kanske lägga en del av tiden på? Är inte säkert Det är frågan om mobilförbud som dyker upp här, som du gärna får förtydliga lite, Anna. Ja, precis. Och den här frågan, den frågan som du ställer, är det inte bättre att eleverna tränar sig i att kunna hantera mobiler? Ja, så kan man absolut argumentera, och jag träffar många som gör det. I andra vågskålen ligger dock att vi talar om undervisning som är en väldigt knapp resurs och skolans dyrbaraste resurs. Och vi talar om barn som håller på att växa upp. Jag kan kontra med att säga att innan vi gick ut och föreslog det här mobilförbudet, så satt jag och funderade hemma på min kammare och tänkte, hur klokt är det här? Och då ringde jag till en kompis som är högstadielärare i Västsverige och frågade. Och då sa han så här: nej, men det är jättebra. Tänk på det som lördagsgodis. Ungarna klarar inte att låta bli. Det är som att det står en stor godisskål framme hela tiden. Vet de att de bara får godis på lördagar, då slipper de gå omkring och tänka på den där godisskålen. Och jag slipper tjatet. Det är mycket, mycket bättre om lärarens ansvar är att säga ja, snarare än att lärarens ansvar är att motivera ett nej. Sen så tror jag att vi alla måste lära oss att hantera mobiler under sammanträden och möten och liknande. Och åtminstone jag har hittills inte träffat särskilt många vuxna som klarar av det. Om jag ska vara riktigt ärlig. Jag är dagligen med på möten där vuxna inte faktiskt fixar det här. Och jag tror inte att det är brist på träning eller brist på uppfostran. Utan jag tror att det är för att det är så otroligt lockande att titta på den här. Jag kan villigt erkänna att jag har väldigt svårt att låta bli. Och har jag svårt att låta bli att titta på telefonen, så går mina tankar dit i alla fall. Och jag tappar lite koncentrationen på vad som sägs. Tack. En sista fråga. Så som ni hör så kommer jag att köpa en sån här mobillåda i julklapp till familjen. Och du ser, Anna, det viftar händer överallt. Vi har utrymme för en fråga till. Jag släpper den till dig här. Därifrån, så att nu när SKL har levererat den här plan som väldigt många har lagt en väldigt
vi kommer vidare. Jag tror att många känner att vi har fastnat. Hur ska vi Ja. Två frågor egentligen här då. Den ena ja. Som gäller, vad är det som, vad kommer det sig att vi inte har tagit tag i det här tidigare och hur kommer vi framåt vidare? Ja, nej men jag kan väl säga, för det första vill jag bara säga som en reflektion att det kommer en fråga här om Singapore. Där är det inte tal om att förbjuda mobiltelefoner. Nej, å andra sidan, alla som har varit i ett singaporianskt klassrum vet att där är det inte tal att eleverna skulle göra någonting som läraren inte tycker om. Det finns en helt annan attityd av disciplin och lydnad i det skolsystemet än i det svenska. På gott och på ont. Men, och jag är väldigt angelägen om att vi i Sverige behåller det som jag tycker är en väldigt positiv del i det svenska skolsystemet. Att eleverna inte är rädda för sina lärare. Att eleverna är frimodiga och kan säga vad de tycker. Och det ska vi vara rädda om i det svenska skolsystemet. Sen har vi mycket att lära oss av Singapore. Inte minst deras fortbildningsmodeller är superintressanta. Men vad kommer det sig att... Ja, nu kommer jag att låta som en traditionell politiker, men i skolan i alla fall så är svaret väldigt enkelt. Under alliansregeringens tid så var det ett uttalat mål att man inte skulle arbeta med att digitalisera de nationella proven och inte arbeta med... Så var det ju verkligen. Det fanns inget intresse för den saken. Och det kan jag säga utan... Jag säger inte det för att skylla ifrån mig, utan jag säger det som någonting som diskuterades mycket både i riksdagen och i den allmänna debatten. Och jag lyfter ofta fram saker som Jan Björklund gjorde som var väldigt bra. Men på det här området så tyckte han verkligen inte att det var bra med digitalisering, och det märktes i regeringens politik. Och jag säger inte det för att skylla ifrån mig eller för att kasta skräp på någon annan sida, utan så var det bara. Och det skulle jag sagt även om Jan hade stått här bredvid, och han hade nickat stolt, för det tyckte han verkligen. Och han hade sina skäl för det förstås. Stort tack Anna, fantastisk start på det här spåret. En varm applåd till dig. Ja, och innan ni applåderar, stopp, så måste jag bara säga att den som kommer efter mig, är det Peyman som kommer efter Peyman. Mig? Ni ska lyssna noga på honom, för han kan det här och han är värd att lyssna på. Och du ska nu få får ni applådera lite om ni vill. Också. Tack snälla.